Hey, Mama. Det är jag. Sebbe, var har du varit? Var är du någonstans? Mamma. Förlåt att jag inte har kunnat ställa upp för dig, mamma. Mamma! Ut! Ut därifrån! Förlåt för allting jag gjort åt dig. Sebastian. Sätt dig på din plats. Jag såg att jag kan köra en cigarett. Det är klart. Jag antar att jag fan är gratis. Du är lite sjuka, fan. Men låt mig vara! Förlåt för att jag har tagit in så mycket skit i ditt liv. Låt mig vara! Du skulle ha haft det så mycket bättre i livet än mig, mamma.